Sätergläntan är en otroligt gedigen hantverksutbildning. Man får väldigt mycket historiskt kring vävning, kring olika tekniker. Jobbar med analys och rekonstruktion. Vi jobbar väldigt mycket med färg och form och skisstekniker och hur man kan försöka förmedla sin idé som man har. Vi jobbar mycket med provvävning och arbetar i olika material. Och det är både, skulle jag säga, ett experimenterande och utforskande arbete, men också ganska styrda projekt som vi varierar oss med. Textilierna är ju också en kunskapskälla. Titta på vilka tekniker har man använt, vilka material har man använt, vilka material och vilka metoder har man vävt med och vilka redskap har man vävt med och hur påverkar det den färdiga textilien. Man behöver ju inte ha någon förkunskap inom vävning, så att det är ju lära sig vävstolens alla delar och sätta upp en väv och liksom förstå den processen. Vi börjar ju med teknik, man prövar liksom grundteknikerna och olika färger, hur färger påverkar varandra i vävstolen och sådär. De får ju liksom, i första året så är det är då fårklippningen är och spinningen och alltså grunderna kan man säga och färgningen och allt det där, så att de får grunderna i alla tekniker egentligen. Och sen så fortsättningsvis så blir ju projekten mindre styrda från vårt håll kan man säga och mer ansvar på dem själva. Jag skulle säga att kontakten med verkligheten efteråt kommer närmare i 2:an och 3:an. Att man jobbar mycket. Vi jobbar mycket med utställningskunskap också, hur man kan presentera sina arbeten på olika sätt. Under år 3 så är det också obligatoriskt att ta det ett steg vidare och verkligen tänka på vad man vill göra för någonting när man är klar här på Sätergläntan. Jag skulle säga att det är en mångfacetterad utbildning och en djup kunskap som man får med sig. När man går här i 3 år så då har man fantastiska hantverkskunskaper och man kan gå vidare att starta eget företag om man är intresserad av det. En del av mina före detta studenter har valt att jobba som väverska. Andra har gått vidare och blir lärare, hemslöjdskonsulenter, museiarbetare, konstnärer, inredningsarkitekter. Jag är övertygad om att du kommer få användning av din utbildning oavsett vad du väljer att göra i framtiden. Välkommen att söka till oss!